Det är allt klart för kalaset nu. Till kalaset? Mm. Sköt inte Matilda det. Hör upp nu och lyssna noga. Annars kommer jag trycka ner dig i skor så fötterna kommer ut som köttfärs för skosnöre, hörda? Köttfärs, köttfärs. Du och jag går och pinkar. Du puttar i den stora stenen i vågkanten så det plaskar. Sen kommer du tillbaka och ropar: Nils-Erik har drunknat, Nils-Erik har drunknat, repetera. Nils-Erik? Tänk om jag inte är pinknödig då. Du ska ju inte pinka på riktigt. Today. Vad gör du nu efter låtsaspinkingar? Då välter jag i stenen. Och så kommer jag tillbaka. Och så uppar jag: Nils-Erik har dunknat. Nils-Erik har dunknat. Och sen kommer du tillbaka som din tvilling. Precis. Jag har fattat detta nu.